Hej! Välkommen till Källingby, jag heter Elisabeth och välkommen ut i trädgårdslandet. Det surrar om lindarna här, full blomning, jättefint. Jag tänkte vi ska titta i grönsakslandet vad som har hänt sedan sist. Vi är i mitten av juli nu, så häng på! Bädd nummer 1. Här var det tänkt att jag skulle ha nakenfröpumpa. Jag sådde 5-6 stycken frön, inga groddar. Jag sådde om 1 frögrodde. Planterade ut den plantan och den åt sniglarna upp. Så det blir inga pumper i den här bädden i år. Det blir träda. Jag har några små zinnier som står i början på bädden som är ganska så uppmätta de också av sniglarna. Vi går vidare till nästa bädd för den här är bara tråkig att titta på. Bädd nummer 2 är under insektsnät. Här har jag blomkål, jag har vitkål och jag har grönkål. Vi tar oss in under nätet så kan vi titta lite närmare. Lite snigelätet på bladen som ni ser. Jag skulle behöva blada av lite. Det är ju ett jäkla bra snigelvaror. Men det är blomkål på gång. Så den är till och med som man skulle kunna tänka sig att skörda. Jag tar och knäcker över lite blad på den. Här är också på gång. Kan vi också ta och knäcka över ett blad. Här är sorten näckerpärle. Kan knäcka över den också. Vänder i farten här. Där är också på gång ett litet blomkålshuvud. 4 plantor. Sen är det kål. De växer på bra faktiskt. Börjat knyta sig. Och en riktigt stor är borta som ser fin ut. Här. Den skulle jag kunna ta faktiskt när som. Och allra längst bort så växer grönkålen. Så här under ser det fint ut förutom att det är snigelangrepp. Vilket det är varje år. Men i år är det väldigt mycket sniglar. Så jag skulle behöva få bort lite blad nerifrån. Bädd nummer 3 är min broccolibädd. Här planterade jag ut 22 stycken broccoliplanter och sen kom sorken och åt upp allt utom 4 stycken. Jag har planterat ut 5 stycken till senare som jag hade sått senare också. Och de verkar, peppar, än så länge har klarat sig och inte har blivit uppätna. Så jag hoppas att min sorkskrämma verkligen funkar som den ska. Men jag har skördat 1 broccolihuvud hittills och jag ser att jag har ett jättestort broccolihuvud där som jag måste skörda också innan det går i blom. Så vi tittar in under nätet här också. Den här är jättestor och fin, kolla. Den måste vi ta och skörda idag faktiskt. Det här är sorten Sebastian. Det är på gång där också. Här är mina små nyplanteringar. Och sen är det 2 stycken borta på ogräset också. Varav den borta var den jag skördade först. Och jag ser att den också är. Se om vi kan ta oss fram här. Den här är ju faktiskt också dags att skörda. Kolla vad stor och fin. Ja, den tar vi också. Och sen håller jag på att skörda sidoskotten på de där. Det är nog det jag får fokusera på, att skörda en massa sidoskott i år. Kul! Lite broccoli blir det i år i alla fall. Nästa bädd är min bönbädd. Jag har lite zinnior här. Som sagt, genomgående tema är snigelätet i år. Och uppätet av sork. Jag har 3 stycken plantor här. Och de har börjat blomma. Och börja sätta bönor. Här där det är tomt, här hade jag mina bronsfänkål som jag var jätteglada för att de hade övervintrat. Och glada för att sorken inte hade ätit upp dem.
Den glädjen var kortvarig. Det visade sig att sorken hade ätit upp alla rötterna. Så de kollapsade helt. Sen var det bara att lyfta på dem så var det inga rötter kvar. Sen har mina bondbönor som växer på utav attan, så de är jag glad för. Och som ni ser så är det bönor på gång. In emellan så växer Linnétagetes. Jag hade hoppats att de skulle orka upp lite högre så de skulle sticka upp lite mer ovanför bönorna. Men Linnétagetesen är så fin. Jag har inte börjat skörda bondbönorna ännu, men det är ett tag kvar ännu innan de är dags. Men det ser ut att bli en fin skörd. Och vad jag tror, de här har jag förordade jag i växthuset i 2 rullar innan jag planterade ut dem. Med jättebra resultat, så jag tänker nog göra det nästa år också. De som jag sådde är de här. De sådde jag direkt på friland. Har inte alls kommit upp lika bra. Så jag tror vi kör förodling nästa år också. Bädd nummer 5. Nästa ärt- och bönebädd. Jag har lite lejongap i början av bädden. Jag är jätteglad att jag sådde så mycket lejongap som jag gjorde i år. De är så fina just nu. Och fyller ut där det inte har kommit upp någonting. Här har jag ärtor i sorten Alderman. Har inte kommit upp så jättebra, så jag tänker att de här får gå till fröproduktion till nästa år. Jag tänker inte skörda några gröna ärtor av de här, utan jag kommer spara fröna bara. Så att jag har också till nästa år. Men de blommar och de har börjat att sätta små ärtskidor. Så de är på gång. Får vi se om det här ärtstödet funkar första året som jag testar det. Eller om det kommer blåsa omkull när det är massa blad på. Sen har jag kryddtagetes. Första året som jag odlar kryddtagetes i år. Den är jättefin, så den tycker jag om. Buskig och fina blommor. Så den kommer jag odla fortsättning också. Sen har vi klätterbönor. Och de har börjat klättra nu, men de har verkligen fått kämpa på med snigelskador. Det har ju varit bra att det har regnat så mycket, för jag har inte behövt vattna så mycket, men det har ju varit ett paradis för alla sniglar i år. Och det syns på i stort sett alla växter. Här är en som är ännu mer snigeläten, stackarn. Här är väl där jag har kommit igång bäst. Ända uppe i toppen redan och klättrar. Bädd nummer 6 är tomatbädden. Vi har 3 lite högre busktomater som har fått en liten bur runt sig. De har börjat att blomma nu. Vi ska se om vi kommer åt dem. Där inne. Men inga tomatämnen ännu. Men de har verkligen börjat karta på sig nu och buska till sig. Så jag behöver nog ta bort lite blad. Sen så har jag också lite ringblommor. De tycker att de ska vara här. Volontärer. Vaxblomman. Jag tycker den är så fin. Den gillar jag. Och så har vi en liten tagete som inte har blivit uppäten av sniglarna.
Nästa tomatsort som är turboreaktiv ny. Här har jag några, de sådde jag lite senare så de har precis bara gått i blom. De som jag sådde mycket tidigare är tomater på gång. De är lite väl tunga, jag har inte lyckats binda upp dem så bra. Men det är inte riktigt stora fina. Inte börjat skifta färg riktigt ännu så det dröjer nog lite till innan de är klara. Och några blodamaranter som kämpar på. Och ännu mera frivilliga ringblommor. Bädd nummer 7 och bädd nummer 8 är mina lökbäddar. Vitlök och lökbäddar ska jag säga. Vitlök, jag har skördat den första sorten som var Garmidor. Och jag ser att både Ivar och Stefan är också färdiga skulle jag säga för skörd. Så det behöver göras. Sen har vi elefantvitlöken. Den är inte klar för skörd ännu. Den får stå lite till. Och jag har en vitlökssort som jag inte vet vad det är för någonting. Som jag har fått klyftor av. Som någon rysk sort. Hardneck. De skulle kunna stå lite till också faktiskt. Inte riktigt färdig. Sen är det tomt. Här har jag skördat min bananschalottenlök. Den ligger uppe på tork. Nu. De hade lagt sig i stort sett helt. De skördade för någon vecka sedan. Nu kommer vi in till vanliga löken. Här är lök som jag sått från frö inomhus tidigt i år. Planterat ut. Det är både rödlök och gul lök. Och de växer på bra. Jag räknar med fram i augusti någonstans att de ska vara färdiga för skörd. Och allra längst bort så har vi det som är på väg att bli nästa års sättlök. Som jag sått här. Och ännu lite mera lengap. Men sättlök, odla egen säger jag bara, för här kommer mitt lilla brandtal. Om vi går och tittar på nästa bädd nämligen. I den här bädden har jag, dels så har jag lök från frö som jag började tidigt med. Men sen har jag också köpt sättlök, planterat här på den här ledden. Och egenodlad sättlök som är satt på tvären istället. Och det är en sån tydlig skillnad mellan växtkraften. Alltså den egna sättlöken, trots att den såg jättetrist ut när jag satte det. De växer betydligt bättre. Mycket större, mycket kraftigare. Så har man möjlighet att odla sin egen sättlök så gör det. Det är inget svårt. Jag sår ut mina frön på våren. Låter dem växa. När jag skördar den vanliga löken så brukar det vara ganska så lagom att skörda sättlökarna också och lägga på tork. Och sen förvarar jag dem på samma sätt som jag förvarar mina vanliga lökar. Rumstemperatur ovanpå skåpen i köket. Så ja, så mycket kraftigare. Jätteglad. Och det är samma sort. Båda är Sturon. I änden på raden så har jag min fröproduktion. Här är också sorten Sturon. Det är lökar som jag satt i våras. Från att jag har övervintrat så valde jag ut de största och finaste och planterade. Och de är på gång att börja blomma nu. Så det ser bra ut, det ser ut som det kommer bli mycket frön. Och insekterna älskar ju lökblommor. Så här kommer det snart vara alldeles fullt. Så mumsar. Bädd nummer 9. Mera lök, lite rödlök. De här sådde jag senare så de är inte alls lika stora och jag misstänker att de inte kommer hinna bli det heller. De växer inte riktigt så kraftigt som jag vill. Och så några stackars små tagetesplanter som kämpar emot sniglarna.
några lejongap. Sen var det tänkt att det skulle vara en massa gurkplantor här. Det var bara 3 plantor som grodde. Jag ville egentligen ha 6. Och de har haft det lite kämpigt både med sniglar och att det inte har varit så varmt. Nu har det blivit väldigt varmt de senaste dagarna så nu börjar de växa på sig lite. Men det kommer inte bli så mycket inlindringsgurka som jag hade tänkt. Och allra längst bort så har jag satt en buskgrasse. Ja, vi håller tummarna för att gurkorna kartar på sig så att det blir någonting att lägga in. Det är nästan helt slut på ättiksgurkorna. Men... Bädd nummer 10 är diversebädden. Dels så har vi lite morot. De har grott lite sporadiskt kan man väl säga. Och mellan dem så har jag satt jätteeterneller. Som blommar fint. Min kamomill så stått som överblommad, den tänker jag nog rycka upp. Jag har skördat så pass mycket som jag är nöjd med. Vi har gulbeta, Burpees Gold, som har börjat skörda ifrån. Och också sått lite mer av efter att jag skördade rädisorna. Sen har vi brödvallmon som blommar för fullt och jag skulle säga nästan överblommad också. Det är stora fina kapslar på gång. Den gillar jag. Framförallt tycker jag det är jätteroligt att skaka ut fröna. Bädd nummer 11, 12 och 13 är framförallt majs. Det är sockermajs. De har sniglarna också haft kalas på. Så de har kämpat på med det här blåsiga och ganska så kalla, regniga försommaren vi har haft. Nu har värmen kommit och det verkar som de börjar karta på sig, hoppas det. Så att de kan växa ifrån alla sniglarna, för snigelangreppen har verkligen varit stora på dem. Sen har jag lejongap och jag har lite solrosor här också och axklockor, squash och en slanggurka, Sonja, som också kämpar på lite. Men nu har ju värmen kommit så de kanske också börjar ta sig lite. Den har sett väldigt tanig ut länge den här stackars squashen, men nu så börjar det hända lite. Första lilla squashämnet där. De flesta av mina buskkrassar de har fått gå ganska hårt åt på grund av sniglarna. Men jag har 2 som är jättefina, de här älskar jag verkligen. Det här är sorten Alaska som är en mix och just att den är så här brokbladig. Den här är lite mörkare, grön färg och så de här orangea blommorna. Och så går vi och tittar på den här som är en ljusare grön färg och de här laxfärgade blommorna. Jättefina. Jag gillar ju alltid brokbladiga växter så kanske lite partisk här men så fina. Innan vi avslutar den här videon så ska vi kravla in här så ska jag skörda de här stora broccolihuvudena som jag har som är färdiga. Till och med en liten sidoknopp på gång där redan. Och därmed, kolla vad stor och fin. Den där med en gång.
Alltså fördelen med att det inte är så mycket broccoli här inne är att man kan krypa omkring här inne faktiskt. Vi ska ta den här stora också. Så stor och fin. Och sen hade jag en liten sidoknoppis här som jag skulle ta på den. Som jag redan skördat. Tada! Sådär. Nu ska jag gå in och ta hand om den här broccolin och förvälla den. Det är jättevarmt så sätter vi på morgonen bara. Men tack för att ni ville hänga på i den här lilla uppdateringen om vad som hände i grönsakshandeln i juli. Så syns vi nästa. Hej så länge!